En slöjdsal är en jätterolig plats, men den är också kanske den farligaste på skolan. Därför finns det lite saker vi ska tänka på när vi jobbar i slöjden. Om du bara kommer ihåg en sak ifrån den här filmen så är det den här regeln. Ta det lugnt. Om vi tar det lugnt så minskar vi risken för i stort sett alla olyckor. Och Hur tar man det lugnt då? Jo, till exempel om du ska hämta några verktyg så gå. Spring inte. I en slöjdsal får vi aldrig springa. Och Det är ju för att om jag springer fort så är det större risk att jag snubblar eller att jag stöter till någon så att man eh, gör sig illa eller eh, skadar sig eller sakerna på något sätt. Så ta det lugnt. Tar jag det lugnt om jag retar någon så att den blir så arg? Som... Nej. Det gör jag inte. Då tar jag det inte lugnt. Och Det spelar ingen roll om du tycker att det var ju bara på skoj. Nej, för det finns inget utrymme för något sånt i en sal. Eftersom vi är många på en liten yta så måste vi vara extra försiktiga så att ingen gör sig illa. Om du ska hämta verktyg, det kan vara till exempel en sax, ett stämjärn, en såg eller ett par sticker. då ska du alltid göra så att du tar den vassa änden och så bär du den ut med kroppen med en vassa änden nedåt. Så att du aldrig viftar med någonting eller så där. Utan bär den ut med kroppen med den vassa änden nedåt. Och då tänker någon att men om jag har en vass ände nedåt då kan jag ju tappa den på foten. Ja, det kan du göra. Men om du skulle haft den vassa änden upp och tar emot dig så är det mycket, mycket sämre. Så, som sagt, alla verktyg med någon form av spets eller så, den farliga änden neråt, bär den ut med kroppen och gå. Ta det lugnt. Om du arbetar med någon verktyg vid bänken och till exempel ska gå och hämta något annat eller gå och be om hjälp, eller något. låt verktygen ligga kvar på bänken. Man kan putta in dem en liten bit så det inte ligger så nära kanten. För vi ska inte bära omkring farliga grejer i onödan. Och När du har jobbat klart med någonting vid bänken, ja, men då tar du det du har och sen så bär du tillbaka det. och hänger tillbaka det. Vi har ju en del maskiner i våra slöjdsalar. och Grundregeln är den att du inte får använda någon maskin, även om du egentligen vet hur man använder den, du kanske har använt hemma. Du får inte använda någon maskin innan läraren har visat hur du använder den på ett säkert sätt och gett dig tillåtelse att använda den. Eftersom vi är många i en sal och det är på skoltid och så, så blir det här en arbetsplats. Och Då är det Arbetsmiljöverket som bestämmer vilka regler som ska gälla. Och Därför så finns det en del maskiner du aldrig kommer få använda, till exempel bandsåg. För den måste man vara vuxen och ha utbildning för att få använda. Men det finns några saker som är gemensamt för alla maskiner. En sak är, bara en i taget vid maskinerna. Och det kan vara, vi säger att du sitter och syr vid en symaskin och ska fixa med någonting. Då är det inte så bra om någon kompis kommer och ska hjälpa dig att trycka på pedalen. Nej, då risken står att man gör sig illa. Så en i taget vid maskinerna. Om det finns såna här randiga markeringar i golvet, då är det en gräns. Så att om någon jobbar vid till exempel en då får ingen annan gå innanför den gränsen när någon står där och jobbar. Det är lite olika regler för olika maskiner. Vid vissa maskiner så behöver du ögonskydd till exempel. Om du till exempel ska ta en symaskin eller byta borr i en borrmaskin vill du inte att maskinen går igång. Och det säkraste är ju att dra ur sladden för då kan den ju inte gå igång när du håller på med den. Men det finns maskiner som funkar lite olika. Alla har inte en sladd där man kan dra ut till exempel. Men då visar din slöjdlärare hur du ska göra för att den inte går igång när du håller på att fixa med den. Ibland arbetar vi ju med varma saker i slöjdsalen. Det kan vara strykjärn, eller en brännpenna eller en lödkolv. Eller så. Och då ska vi se till att vi inte bränner oss och att det inte eh, riskerar att tända eld på någonting, såklart. Så när du ställer ifrån det strykjärnet då ska vi inte ställa det ner så, för då kan det ju börja brinna om det står ett tag. Och På samma sätt så ska vi ställa det på ett säkert ställe så att det inte riskerar att ramla ner eller att någon får på sig. Om det finns ett särskilt ställ, använd det, för då är det ju mindre risk att det ramlar ner på golvet. Om du hör att någon olycka håller på att ske vid en maskin eller du ser att någonting händer, då behöver man inte springa fram till maskinen för att stänga av den. Utan i så ska det finnas nödstopp. Det vanligaste är att det finns nödstopp på flera olika ställen i salen och din lärare kommer visa dig vart. Och då funkar det så fiffigt att om man trycker på ett nödstopp så stängs elen av till alla maskiner och oftast även till vägguttagen som man kan ha kopplat in till exempel en bollmaskin i. Så om du hör att någonting håller på att hända eller ser att något händer vid en maskin, då ska du trycka för att då kan du ha förhindrat en olycka. Det vanligaste är att när någon har tryckt på nödstoppet då måste läraren komma med en nyckel och låsa upp för att elen ska slås på igen. Så ser du att någonting händer eller hör att någonting verkar hända, absolut, då ska du trycka. Men inte om det inte är allvar. Var det finns plåster och första hjälpen, kanske ögondusch och nöddusch, det kommer din lärare att visa för dig, för det behöver man känna till när man jobbar i slöjdsalen. På samma sätt så kommer du få veta vad du ska göra om det börjar brinna eller var någonstans det finns brandsläckare. En stökig sal är en farlig sal. För Om vi till exempel har saker som ligger på golvet som man kan riskera att snubbla över eller om det är mycket hyvelspån, eller så där, då kan man ju halka i det. Eller om det ligger travar med verktyg på bänken, då är risken större att man petar ner något och får till exempel något fast på foten. Det är inte bra. Så En prydlig sal där vi har plockat ordning och snyggt och prydligt sådär, det är mycket säkrare att jobba i. en sån sal. Och sen är det roligare och lättare att arbeta. När vi arbetar så blir det mycket damm, både textildamm och träddam, Och Det är inte ett dugg att andas in det. Så därför måste vi städa noga när vi har arbetat färdigt. Vad du ska göra vid städningen, alltså vilket ansvar du har, och hur du städar, det kommer din lärare att visa för dig. Men ingen är klar innan alla är klara. För hjälps vi åt att städa så går det mycket snabbare, det blir roligare och då kan vi lägga mer tid på själva slöjdandet. Och så behöver vi inte ta lika mycket tid till att städa. Och kom ihåg, ta det lugnt i slöjden.